Nu ska vi spela mot Brasilien och det ska bli kul. Vi ska se ifall vi går vidare. Så att jag tänkte bara börja filma i början och sen bara när det blir mål. Så nu kör vi mot Brasilien. Du kör väldigt enkelt och det ska bli riktigt nice. Yeah. För andra gången här nu. Ska jag klara det? Men i alla fall, nu kör vi. Sätter vi igång. Ses vi senare. Hej då. Oh, fan den här. Det var riktigt nära. Riktigt nära och det blev en hörna. Jag var så nära, men... Åh nej, det var dålig slagen hörna. Kan man få till något? Ja du! Efter 8 minuter får Wayne Rooney till det och det blir ett riktigt fint och härligt mål. Och det står 1-0 ledningen. Kolla vad fint långsamt. Vi tar klippet nästa. Och Wayne Rooney kommer. Aj. Fan. Vilket skit. Vilket trött. Vad då? Nej. Den blir blockad. Den blir blockad. Få till lite här. Ah, han skjuter min fot. Fan. Och Martinez. Åh nej. Fan. Och jag vill Martinez kommer. Jag trodde faktiskt, den trodde jag skulle sitta som Martinez. Jag får ta och skärpa sig lite här nu. Och den rök ut i världen. Alltså nu vet jag inte. Nu vet jag inte vad som händer. Det var inte bra. Nej, vad gör? What? Nej, det var inget. Men det var alltså första halvleken. Och Holm Oskar, ja visst. 1-1, mitt fett fina mål här, Wayne Rooney. Men de gjorde två mål. Så här har vi 7 här, Pijanic. Nej, det blir inget. Eller? Nej, vad gör jag? Helt seriöst, vad gör jag? Liksom, jag menar... Oh my god, vänta. Oh my god. Jag förlorar. Jävla Oskar, nu blir jag så fast. Okej, det blir en hörna igen. Vi får se vad han går för. Du tar lite ingenting. Men kolla. Ser ni vad han gör? Bort med... Åh men vad är det för fullt spel? Nej. Såklart. Självklart, hej då. Vi bara gör 3-1. Nu måste jag göra 2 fucking mål. Oh my god, kolla. Han bara botar ner alla. Jag menar, det är inte slaggig här nu. Kolla vilken nubi skit. Wayne Rooney är så bra. Halleluja. Wayne Rooney. Du är så bra idag, härlig. Nej, snälla, liv inte. Jag ska bara... gjorde ribba i 90:e minuten. Kolla på det här. Kolla liksom. Nej, det var inte det. Men vänta, liv inte. Vänta, vi ska gå så här. Kolla, det var det som gjorde att jag förlorade. Kolla. Nej, det var inte den. Jo, det var det nu. Den där. Nej, det var inte. Nej, kom igen, Liv, inte. Ja, så gör det. Fan också. Vi förlorade 750 coins.
Men vinna inte allt, jo fan det är, nej men alltså jag gjorde fan ribba, ni skulle sett den alltså. Ribba ut, alltså fan. Ja, men ni får också gå till like, subscribe och så ses vi i nästa video. Kanske jag kommer längre. Jag har blivit färdig ett pack och öppnar. Så vi ska se vilken spelare det blir. Det kommer antagligen inte bli något bra. Den 66 rated eller något sånt. Har ett. Nej. Det blir i alla fall en portugisare. Som suger. Det var allt för mig. Like, subscribe och kommentera. Och allt möjligt vad du tycker om videon. Ciao!